Startbilen, då är det klart för start, tionde loppet, Telecentra AB, lärling och ungdomslopp. Det är 100 meter kvar till start. De är iväg i kvällens tionde lopp. Det går för 7 Fitzcarraldo. Vi har motledning Trinerium närmast följd av 6 Rapid Ray som följer invändet ett Cliffon som fjärdes följer 9 Miss. Sen följer 2 Argelato och sen har vi 9 Miss Crazy Fresh. Vi har 4 Tänke det. Längre ner sen har vi på innerspår 11 Dame Sherry. Trinerium med täten. I andra spår har vi 6 Rapid Ray. 500 meter passeras på 10,2. Trinerium i täten. Nu med 6 Rapid Ray i rygg. Som tredjes på innerspår har vi ett Cliffon. Sen följer invändet 11 Dame Sherry. I andra spår 2 Argelato. Har dess inrygg 9 Miss Crazy Fresh. Invändet följer sen 4 Tänke det. Sen har vi 10 Magia Dock. Och invändet avslutas klungan av 5 Sweet Victoria. Trinerium i täten går ut nu på den sista bort till långsidan längden före 1-11 Damon Cherry. Vi har först i andra spår nu 6 Rapid Ray. Strax varmning Trinerium i täten. Varvet på 14,0. Mindre än 600 meter nivå nu för ledande Trinerium med 6 Rapid Ray i andra spår. Nu har vi fram i tredje spår 1 Cliffon. Vi har framme ryck på ledarna 4 Tänke det och med i andra spår följer 11 Damon Cherry. Vi har också med i tredje spår 9 Miss Crazy Fresh. Drygt 300 meter i mål för ledarna Trinerium närmast följd av 6 Rapid Ray. I tredje spår har vi en attackerande ett Cliffon. Vi har också längre ut i banan 10 Magia Dock. Vi är in på upploppet Trinerium närmast följd av 6 Rapid Ray. Längre ut i banan 1 Cliffon. Det är nu 100 meter i mål Trinerium i andra spår med övertag 6 Rapid Ray. Det är 6 Rapid Ray som går undan. 6 Rapid Ray, Daniel Wäjersten.